Eftermiddagens första vinnare har precis vunnit Jägersros stora Monté-pris. Och då är det Jessica Pilenberg och Mikael Pilenberg som kommer till vinnarcirkeln. Stort grattis! Tack så jättemycket! Vilken härlig seger, va? Det är lite som en saga det här. Ja, det var riktigt bra. Han var borta så länge och trodde han att vi skulle komma tillbaka. Så. Han har ju lagt av nästan, va? Ja, vi hade ju, han var väl ute för framknäna men började kännas fin igen. Så. Han är på hugget. Ja, verkligen. 12 år gammal går han och vinner det här loppet. Ja, jag tror inte jag rider så fort på upploppet. Han ville verkligen vinna då. Mm, och du tog det lugnt. Du låg där 5-6 under racet. Ja, men det gick så pass fort så jag tänkte jag vill inte gå fram så tidigt. Han är ju gammal och jag vill hålla han på suget liksom. Men sen tyckte jag fick gå väldigt tidigt. Jag trodde inte jag skulle hålla, men på upploppet då bara tog han fatt och han skulle vinna då. Mm. Det var ju spännande för favoriten Vagabond Bee där framme. Så var Vincent Ass däremellan också sista 100 meterna. Ja, jo, jag såg att den kom invändigt men den svarade han på ännu mer så att det var bra. Ja, vilken seger, va? Ja, det var riktigt skönt. Jättegrattis. Tack så mycket. Jessica Pilenberg alltså i vinnarcirkeln och det är Shogun Deko som har vunnit Jägersros stora Monté-pris.